på er och välkomna till en sit-down-video med mig och Carl. Sit-down kallas det. Ja, sit-down-video. Vi brukar ju vlogga och sånt på det. Men det här är att man sit-down. Jag vill göra fler sådana här videos, men du vill inte det. Nej. Carl är inte helt van med kameran jag än. Jag är skitvan med kameran. Nej, du är inte. Så mycket skit. Men i alla fall, nu lyckades jag få med honom. Och vänta, vi måste göra någonting åt katten. Jo, ni fick ju då ställa frågor på min Insta-story och ni hade jättemånga frågor. Så vi sätter igång. För vänta, vi kanske ska presentera dig till de som inte vet om det. Ja, men du har inte varit med jättemycket på senaste. Det här är i alla fall Carl, min sambo och pojken. Hej, hej. Vi sätter igång. Det här är verkligen så här inbördesordning. Alltså det blir bara någon random fråga. Har ni planer för någon resa i framtiden? Nej, egentligen inte. För det kommer en corona som sabbar allt. Alltså vi tänkte ju åka i februari. Ja. Då kollade vi på lite resor och sånt. Men sen så blev inte det av. Nej. För corona då. Så nu är det ju bara standby typ. Ja, men vi vill ju gärna åka någonstans. Ja. För att, alltså jag har ju knappt varit utomlands. Nej. Så att jag vill ju gärna åka till alltså, något sådär varmt, varmt land. Alltså du klagar ju på typ svensk värme. Jag vet, jag klagar ju. Du kommer dö om du är typ till Thailand eller något. Ja, så är det ju. Men jag är ju inte riktigt en sån som är typ såhär ligga på stranden. Utan jag hittar gärna på något ställe typ. Men vi funderar ju faktiskt nu på att åka till Danmark ju. För de har ju öppnat upp för oss. Ja, men det kan du inte säga kalla utomlands. Nej, men det är i alla fall ett annat land. Ja, det är ett annat land. Men solsemester så kommer vi väl hamna någonstans. Ja. Säkert Spanien eller Italien och sånt. Lite mildare. Jag vill ju gärna åka till ställen i Europa. Det ser jag fram emot. Hur är det att vara tillsammans med någon som är så mycket yngre? Och till er som inte vet, det är ju, vad är det? Sex år emellan. Jag är 19, han är... Du fyller 24. 25. Jag fyller 25. Nästa månad. Ja, 24. Hur känns det? Nej, det är ingen konstighet. Det är liksom, handlar ju om mognad. Ja, alltså jag tänker aldrig på det. Nej. Men vadå, varför skulle man behöva tänka på det? Det är ju inte så att det är något fel. Nej. Att vara tillsammans med någon som är lite yngre. Men... Alfons? Nej, det handlar ju om mognad och... Ja, du är mogen. Det finns ju folk min ålder som är mindre mogna. Ja. Den här videon är i samarbete med Desenio, vilket är en sida som har posters och ramar och så för att dekorera hemmet. Och jag har samarbetat med Desenio så länge och jag verkligen älskar deras hemsida och deras utbud. Det är verkligen så här, är jag sugen på att byta ut en poster eller någonting så är det liksom Desenio jag går in på. För att de har ett så stort utbud och det som är så nice faktiskt är att de har en tjänst där man kan bygga sin tavelvägg på deras hemsida. Det gör jag varje gång om jag ska göra något större liksom. För att liksom kunna se vilka poster som liksom passar med varandra, färgerna, motiven, hur det passar tillsammans helt enkelt. Som ni då förstår, det blir en tavelvägg idag. För det är ju så att jag och min sambo ska flytta. Och då har ju jag börjat så här planera i huvudet hur jag vill att lägenheten ska se ut. För att alltså... Jag börjar liksom planera i god tid för att beställa en soffa exempelvis, det tar ju några veckor eller sådär. Då gäller det liksom att börja planera lite i förväg. Och ja, då tänkte jag okej, jag vill ha en beige soffa till nästa lägenhet. Det ska bli så fint. Och sen så då har jag klurat på den här tavelväggen. För att nu över vår soffa så har vi 4 stycken tavlor. Vi har 2 stycken 50x70 och 2 stycken 30x40. Så då tänkte jag att i nästa lägenhet ska jag också då ha lite beige toner för att kunna matcha då min framtida drömsoffa. Och eftersom att vi inte har flyttat än då så kommer jag visa de här posterna i ramarna över vår soffa nu. Men sen så när jag har flyttat så kommer ni få se hur det ser ut över vår nya soffa. För ni kommer ju givetvis att följa med på hela flytten och så. Men jag ska helt enkelt ta och visa er de här posterna idag. Och jag har en rabattkod till er och det är LISA10 som ger er 10% rabatt på Desenio. Men det gäller ej på ramar eller handpicked posters. Och den här är giltig från den 24 till 27 juli. Så hittar ni någonting på deras hemsida så kan ni använda den koden för att få 10% rabatt. Okej, här har jag mina posters. Jag tycker helt enkelt att vi tar och öppnar för att jag har ju inte... sett de här IRL än och ni kan ju tänka er hur exalterad jag är. Men jag minns att när jag liksom skapade den tavelväggen eller vad man säger, när jag valde ut posterna på hemsidan, jag blev verkligen så nöjd med hur det blev. Och där är Alfons som vill leka.
Okej, okay, de kommer i den här. Jättekäckt, liksom, så att de inte förstörs. Och här har vi den första. Jag vet inte om ni ser, ljuset kanske är för starkt. Jag valde två stycken abstrakta och två stycken med lite växter och blommor på. Här har vi den andra, ska se. Här ser ni att det är lite så här blommor och växter och så. Eller blommor helt enkelt. Och jag försökte hålla det lite i samma färgschema liksom. Den här växten. Alltså så tjusigt. Liksom jag vill att mitt framtida vardagsrum ska ha liksom... Oj! Var det roligt alldeles? Nej men alltså både såna här neutrala färger, men sen så vill jag komma in med lite färgkickar. Nu är Alfons jättelekfull här. Och sen den sista då. Den här. Nu tänkte jag då helt enkelt att jag ska ta och byta ut posterserna. Och så får ni helt enkelt ta och se hur det ser ut på väggen. Med tavlorna och vad tycker du? Jo, det blir skitbra. Det är guldram till den färgen blir skitsnitt. Ja, alltså det är färgerna på posterna som passar så bra till guld. Och nu längtar jag till att ha det här i vårt framtida vardagsrum. Alltså tänk nu liksom den beige soffan. Och så ser ni här de här fina blommorna. Filma dem. Wow. Och sen bara, och så har man en vit matt. Jag trodde typ att det skulle se förskräckligt ut med de här gröna kuddarna nu, för att vi har inte rätt färgschema här givetvis. Men det såg typ inte för illa ut. Nej. Eller? Nej. Det är temporärt. Men i alla fall, tycker ni om tavlorna eller är sugna på att skaffa lite posters, använd min kod LISA10. Hur träffades ni? Du skrev till mig. Ja, alltså grejen var att jag skrev till dig. Omedvetet. Typ. Du glömde av att du hade skrivit till henne. Du glömde det. Ja, alltså, efter. Jag skrev till henne på fyllan. Genom att jag gick in på Instagram och hittade dig på... I den där utforska så finns det en massa bilder och sånt. Som random. Och då kom jag och då skrev du till mig. Ja, och så skrev jag typ... hur man fick en dejt med dig. Ja. Och sen var det ingen mer med det. Men och jag svarade ju typ dagen efter och bara, var det ett fel skick typ så här. Och då insåg jag att jag ens hade skrivit till dig, för jag minns inte ens att jag hade skrivit till dig. Och sen efter det så bara skrev vi vidare. Ja, vi fortsatte bara skriva. Jag vet inte varför. Alltså för jag är inte sån, jag har typ aldrig svarat någon på DM. Alltså, nej, alltså, och det är riktigt sjukt att du svarar mig när jag liksom, det var liksom do shit set gjort. Jag vet inte om det är det. Och jag menar, du får ändå rätt mycket. Se hur bra det blir. Du får ändå rätt mycket DMs syfte, menar liksom. Ja. Nej, alltså jag fattar inte varför jag svarade egentligen. Nej. Alltså för jag har inte gjort det med någon innan på det sättet. Jag var väl så himla snygg alltså. Ja, men i alla fall, så du skrev till mig, jag svarade och sen så började du, alltså det var ju du som typ höll upp konversationen ändå typ. Och så här, frågan kvarstår trots att... Ja, men jag försökte ju rädda situationen eftersom jag hade skickat något jag inte ens visste om att jag hade skickat. Och då kollar du upp det efter det. Ja. För alltså egentligen så var det så att du skulle ju flytta till Halmstad och plugga, var ju tanken då. Och det var ju det du sa då. Så att, och du bara, ja men vi får väl, eller kommer du till Karlskrona någon gång till Halmstad så får vi väl ta dejten då typ. Men sen så, jag vet inte, vi tog varandra snabbt och sen så du åkte ju upp då till högvakten, alltså vaktare på Stockholms slott. Och vi pratade ju hela tiden då. Ja. Så vi skrev i typ 3 veckor konstant och sen så åkte jag ner hit då helt enkelt. Var det bara 3 veckor? Ja, och sen träffades vi första gången. Mm. Och det är ju en distans på 7 timmar från dörr till dörr med tåg. Med bil går det snabbare, men alltså jag åkte ju tåg då. Mm. Och sen träffades vi. Vilken stad skulle ni vilja flytta till? Stockholm. Ja, du vill ju det. Alltså egentligen för mig typ spelar det inte riktigt någon roll vart jag bor. För att alltså,
Det är inte alltså, just nu behöver jag inte bo i Stockholm, men jag ser mig själv bo i Stockholm snart. Eller ja, snart, men... alltså för mig hade det absolut underlättat om jag bodde i Stockholm just för mitt jobb och så. Mm. Så att jag kan typ ha ännu mer närmare kontakter och alltså vara typ på Splay, det är mitt nätverk och så här. Mm. Ha möten på Splay med folk och så här. Så att någon gång ser jag väl att då flyttar vi väl dit någon gång kanske. Ja, och jag vill mest bara bo där på grund av... Eller jag har ju hängt där uppe rätt mycket. Jag bodde ju på Enköping innan. Mm. Och jag kollar ju på Hammarby fotboll. Och då blir det så att jag hamnar i Stockholm rätt ofta. Typ varje helg var jag i Stockholm i princip. Mm. Men någon fråga, den kom jag på nu. Men jag vet att folk frågar den, men jag har inte sparat den frågan. Mm. Och det var, alltså ifall du visste vem jag var när du skrev till mig typ. Första gången, alltså, nej. Visste du vem Mrs. Bell var? Jag kände igen det så. Alltså när jag, innan jag kollade upp det. Du så visste att det fanns någon som var Mrs. Bell. Ja, precis. Men jag visste inte. Det är inte så. Du är inte min YouTube-kriterie om man säger nej, så. Nej, så är det. Eller vad säger man? Ja. Så det, efter det så kollade jag upp och då hajade jag ju vem du var liksom. Ja, för oftast typ är det ju så att folk som inte har så jättebra koll, de vet att det finns en Mrs. Bell, men de tror typ att det är en tjej på 12 år. Jag har hört ordet, alltså namnet Mrs. Bell, men jag visste inte att... Jag visste typ att du var en YouTuber och det. Alltså, du kollar inte så mycket på YouTube. Alltså, det enda du typ kollar på är Jon Olsson. Eller nu gör du inte det längre. Men... Och är det med mina de lade ner? Ja, så nu kollar ingenting. Nej, du har inte varit någon aktiv YouTube-kollare liksom. Nej. Det är inte konstigt. Varför ser man aldrig Karl i dina vloggar längre? Alltså, den kan jag svara på. Så här är det. Jag jobbar. Ja, alltså det har ju blivit så nu mera typ att jag har filmat mycket när du har varit på jobbet. Mm. Och så. För att när du väl är här så vill man ju hitta på saker och passa på typ och göra saker. Jag vet inte, jag tycker typ att det är skönt att när du är på jobbet så kan jag vara på jobbet samtidigt typ. Alltså, fattar du vad jag menar? Mm. Då kan jag syssla med saker och ja. Har ni gemensam eller delad ekonomi när det kommer exempelvis till mat? Mat delar vi på. Ja. Och hyra och alla räkningar. Ja, vi har typ delat på ett sätt. Ja. Men bara det att vi har pengarna på samma konto. Nej, precis. Vi har ju fortfarande våra egna pengar på våra egna konton. Mm. Det är inte så att jag kan gå in och ta pengar av dig och du kan ta pengar av mig. Nej, om du vill köpa en katt. Eller om jag vill köpa en bil. Det här, jag har nog svarat på den här frågan någon gång innan typ. Mm. Att såhär, för då var det typ någon som frågade såhär, hur ska man se till så att det inte blir typ bråk kring saker typ. Men då tycker jag alltså att man tar det från första början och bara såhär, clear things up såhär, och såhär gör vi. För då blir det ingen alltså, frågetecken sen. Typ. Ja, nej, det har inte varit något konstigt typ, alls faktiskt. Nej, jag vet inte varför det ska vara det heller. Nej. När flyttar ni? 1 oktober. Mm. Åh, det ska bli kul. Det vi väntar på nu är att vi ska få gå och kolla på lägenheten. Och när ska vi göra det? Det var ju slutet på sommaren någon gång. Så i augusti kanske? Ja, förhoppningsvis. Början av september kanske. Ja, så då kommer jag ju filma. För jag borde ju få filma. Det är foton på lägenhet. Det hade varit väldigt roligt att göra en vlogg så här första gången vi ser lägenheten. Mm. Visst, köper det. Då kommer jag vara med i vloggen. Mm-hmm. Behöver inte klaga på det. Ja. Tycker du att det är jobbigt att vara ifrån Lisa flera dagar med jobbet? Ja, det är det ju. Men ja, alltså jag slår typ av. Jag har en sån av på knapp i princip. Mm. Så jag slår lätt av på... Så fort jag börjar jobba så tänker jag... Det kommer ju i jobbtänk. Ja, precis. Jag börjar tänka jobb istället och då... Och det kommer komma en fråga om det sen, alltså vad du jobbar med. Mm. Så vi tar ju det lite mer sen då. Men alltså såhär, eftersom att du, ja, han är ju där i flera dagar. Och eftersom att du är det, då blir det ju att, då är man ju verkligen helt i det. Med tanke på att man är där dag och natt. Mm. Vad var frågan? Tycker du det är jobbigt? Så jobbigt? Nej, det är det väl inte. Men visst saknar man det ibland. Ja. Men då brukar vi ju prata med varandra. Ja, vi pratar ju FaceTime typ. Ja. Och sen på typ snabbt på dagarna och så. Men alltså, vad var jag skulle säga? Att jag tycker typ alltså att det har varit en bra grej. För då blir det typ så att man är inte för på varandra typ. Eller alltså, fattar du vad jag menar? Ja, alltså, det blir en avlastning så att säga. Från avlastning. Avlastning från varandra. Nej, men alltså då blir det att det, jag vet inte, man hinner sakna varandra typ. Du saknar väl, eller har väl lite jobbigare än vad jag har? Ja, det har jag. Det har du. Men det har ändå blivit bättre. Ja.
Alfons är ju min kompis. Ja, han är ju heltidsarbete och hålla. Ja, exakt. Vad jobbar Carl med inom Försvarsmakten lite mer specifikt? Lite mer specifikt. Ja, vad jobbar du med? Folk fattar inte vad du jobbar med. Nej, det kommer de inte fatta när jag säger det här ändå. För folk fattar inte just för att du har bytt anställning. Ja, nej, ja, nu jobbar jag som insatsberedd skyddsstyrka heter det. Så fint. Förkortat IBSS. Mm. Vilket betyder i princip att vi är skyddsvakter. Det går ett larm om något slag. Runt omkring. Du är så rolig när du ska förklara. Ja, men jag kan ju. Alltså det är ju en stor facility, alltså ett stort område som måste, alltså det måste ju vaktas dag och natt. Precis. Vissa är ju där och jobbar bara under dagarna, kom hem klockan 4 liksom, medan du nu i det jobbet du har, att du är ju där och dag och natt. Ja, jag skyddar basen rättare sagt. Går det ett larm eller någonting så åker du på det? Ja, jag och mina kollegor åker på det. Så vi jobbar ju över tid skarpt, 24-7 liksom. Mm. Och det beror på, ibland så jobbar du ju att du har jobbtimmarna på dagen och ibland har du jobbtimmarna på natten. Ja, och när du inte jobbar så chillar du ju där typ. För när jag inte jobbar så har jag även beredskap. Alltså ifall något skulle hända så har vi fortfarande att vi måste, så vi kan inte lämna jobbet. Mm. Det blir jätteflummigt det här. Men det är jättesvårt att förklara. Ja, men man måste ju förklara för folk som inte fattar det. Ja. Inte. Ja, för innan så hade du ju ett sånt anställning att du kom hem på dagarna, eller så här på kvällen, som ett vanligt jobb liksom. Mm. Och när du jobbar då så brukar du vara iväg typ 4 dagar. Det är ju typ passen fyra eller fem. Så är det. Och ser du en framtid inom militären? Är det något du vill jobba med alltid? Ja, det skulle jag kunna tänka mig. Men jag har olika planer, tänkte jag säga. Mm. Alltså det är ju så att man, hur var det? Att man får ju jag kan ta honom. Man får ju vara, alltså soldat får man ju vara i 8 år. Om man inte får förlängning, va? Ja, precis. Jag har jobbat 5 år som soldat. Så jag har 3 år till och sen alternativt 4 år till. Men 3 år säkert till. Mm. Men min plan är ju inte att vara soldat hela tiden ut. Nej, så det blir ju att antingen att man pluggar vidare till någon typ, vad heter det, specialistofficer typ. Ja, det finns att man kan plugga till officer. Specialistofficer alternativt taktiskt officer. De två vägarna finns att gå om man då vill fortsätta i Försvarsmakten. Eller så hittar man på något annat. Ja. Och du är ju sugen på tullen, är du? Mm, Tullverket, ja. Mm. Men jag vet inte, vi får se. Den som lever, den får se. Nej, men vad hemskt det låter. Ja, så är det. Tycker du att det är jobbigt att vara med på Lisas sociala medier? Alltså Instagram typ. YouTube, Instagram. Nej, jag bryr mig inte. På YouTube är det ju lite mindre bekväm, just för att man måste prata och så. Och det är ju weird, alltså utan en kamera och prata med. Det är klart att det är, tar ju sin tid att vänja sig med det. Och jag tycker typ att folk är så himla hårda i kommentarerna och inte har någon förståelse. Att du har ju inte sysslat med det här innan, medan jag har hållit på i 9-10 år liksom. Att det är klart att jag är mer bekväm än vad du är. Och sådär. Jag bryr mig inte riktigt vad de skriver i kommentarerna. Nej, jag vet. Nej, du bryr dig inte. Men jag har ju tänkt på det. Jag har ju inte det behovet av att lägga upp allt, så att säga. Nej, men det har ju inte jag heller. Nej, men det är ditt jobb, så du ska ju göra det. Ja, det här är typ en snarlik fråga som jag svarar på. Men hur det känns att jag är 5 år yngre än dig, att jag är mindre erfaren än vad du är. Av livet, kanske. Hur det känns? Ja. Nej, jag tycker det är kul. Jag har min lilla lärjunge här. Ja, det är sant. Nej, men alltså jag har ju tyckt att det har varit skönt att när jag har tagit mig in i så här av vuxenlivet, att jag har kunnat göra det med någon. Mm. För det har gjort det lättare, för det är massa saker som jag inte har någon sjutton blekaste aning om. Och då har det varit skönt att, men då vet du det liksom. Och då lär jag mig och det liksom. Knappt att jag vet, men vi tar oss igenom. Vi tar oss igenom varje dag. Ja. Nej, men typ räkning och sånt. Alltså sånt har inte varit svårt. Alltså för det har jag ändå haft lite koll på innan. Alltså, det mesta har jag haft koll på innan. Typ. Men nu har jag tagit bort det där typet. Ja. Så du kan det, kanske. Mm. Jag vet inte vad mer. Mm. Ja. Nej, alltså jag hade ju tyckt givetvis att det var jobbigare att bli vuxen om jag började göra det själv och flytta hemifrån själv och allt sånt här. Ja, jag stack 50 mil från mina föräldrar när jag flyttade hemifrån. Ja. Så jag fick lära mig
dig själv. Jag hade mina mor och farföräldrar hyfsat nära i alla fall där uppe. Mm. Men alltså okej, att jag är mindre erfaren, det är väl ingenting som gör livet jobbigt för oss. Eller vadå, alltså man hjälps ju åt i ett förhållande, så att för någon inte vet någonting, det är inte hela världen liksom. It's not a big deal. Och sen att jag är yngre, det har vi ju pratat om, men ja, vi tänker ju inte på det. Nej. Hur känner Carl sig framför kameran? Det har vi redan pratat om. Ja, det har vi lite pratat om redan. Och sen så får jag typ så här frågan så här, varför pussas ni inte mer framför kameran? Vadå? Så när det kommer en kamera så ska jag slänga mig på dig typ. Jag tycker att det är lite lustigt att folk typ så här baserar ett förhållande på hur man är på nätet, alltså framför en kamera. Ja, vi har inget behov av att alltså visa, ja. Förstår du vad jag menar? Det gör jag. Vi behöver inte vara ytliga om vi säger så. Nej. När vi har vår video, då har vi vår video och sen är det så. Helt enkelt. Hur länge har vi varit tillsammans? Ett år, 6 månader och några dagar. Vad är för datum? Nej, men du behöver inte ta 12 dagar. Alltså exakt. 1,5 år. Märkte ni när den andra började få känslor för den andra? Fick ni det samtidigt? Ja, det är väl klart att man märker för den andra börjar gilla den, eller? Ja, men jo, man märker det direkt alltså pratade vi, vet inte. Vad sa du? Du hade ju aldrig snackat vidare med mig, eller det är säkert, du hade aldrig kommit ner hit typ. Och fortsatt. Om du inte hade varit intresserad av dem. Ja. Och vi hade ju inte fortsatt att träffats om vi inte gillade. Nej, precis. Så jag vet inte. Det är inget jag tänkt på i alla fall. Jag fick Lisa känslor. Jag bara fick det samtidigt. Ja, men det fick vi. Ja. Antar jag. Ja. Ja. Det var inte så att den ena började jaga efter den andra. Det var väldigt enkelt i hela. Ja. Hur ser ni på giftermål? Är det något ni vill i framtiden? Jag vill det. Ja, Lisa vill det. Och jag vill. Mm. Här får vi se när det sker. Mm. Hur känns det att ha ett förhållande med en offentlig person? Ja, det är jag som offentlig. Alltså jag vet inte, jag tycker att vi har ju inte riktigt något problem med att jag är offentlig. Jag vet att många andra i sina förhållanden har ju problem med att den ena är offentlig. Men jag tycker att vi... Mest du som har problem med att du är offentlig. Ja. Nej, men jag menar alltså för förhållande typ, att folk har det svårt att hålla ett förhållande bra för att den ena är offentlig. Förstår du vad jag menar? Mm. Jag tycker att vi är bra på att särskilja vårt förhållande och alltså typ vad jag sysslar med på mina sociala medier. Förstår du vad jag menar? Att jag är bra på att hålla det privat även fall jag visar upp det. Ja. Och det är det jag tror är nackdelen med för vissa, att man delar med för mycket. Mm. Och jag tycker att vi har en bra balans där typ. Ja, det låter klokt faktiskt. Man behöver liksom inte ta ut allting på sociala medier. Nej. Liksom. Vad är det bästa och sämsta med varandra? Oj. Ska jag börja? Ja, du är ju suttit här klurpet här nu. Jag måste tänka. Nej, det här inte. Alltså, det bästa är ju att du är väldigt ärlig. Och det är också det som är det sämsta ibland. Att man inte kan ta att du är ärlig. Mm. För alltså, du kan ju liksom inte... Det kan bli lite hårt ibland kanske. Ja, precis. För att det är ärligt liksom. Ja. Ibland kanske man ska säga... Förfina det lite. Ja, precis. Mjuka upp det lite. Ja. Ja, men det är bara för att jag typ är väldigt... Du är väldigt rätt rak. Du är väldigt precis. Rak. Och det är, när folk inte känner dig så tror jag att de kan reagera på det. Förstår du vad jag menar? Ja, jo. För de fattar ju inte men det är typ, vad du menar. Det är rätt mycket... Alltså, det är rätt svart och vitt för mig. Antingen tycker man om mig eller tycker man inte om mig. För vad hemskt låter. Ja, men så är det. Nej, men jag tycker att det är väldigt bra att du är rak på sak. Det är inte så att man behöver undra, vad tänker du? Eller så här, eller jag menar, alltså, menade du det eller inte? Mm. Det är alltid så här, det du säger, det stämmer liksom. Precis. Det är vad du tycker. Ja. Och det gör ju saker väldigt enkelt. Jag kommer typ säga nästan samma sak, fast ett annat ord. Att du är jättesnäll och omtänksam. Mm. Men... Och sen, det är det bra med dig. Ja. Och det är också det som är dåligt. Det som är dåligt är att du är ibland för snäll. Tänkte säga. Att du inte riktigt... jag vet inte. Ja, att du är för snäll. Du klandrar dig själv istället. Bara för att... Ja, nej, så kan det inte vara att den personen gjorde det. Mm.
Och allt är mitt fel liksom. Men för det mesta så är det inte ditt fel, utan är det någon annan persons fel. Mm. Men du är så snäll så att du kan liksom inte köpa att den personen är elak typ. Ja. Typ. Ja, det kan stämma. Så det är väl det. Vems familj brukar ni vara med mest? Alltså det blir naturligt att vi är ju mest med din familj med tanke på att de bor ju här. Mm. Alltså de bor ju en halvtimme utanför Karlskrona. Och min familj bor ju... ja... 4-5 timmar med bilen härifrån. Så att det är ju klart att då blir det ju... att vi hamnar hemma hos mina föräldrar. Mm. Och vi har ju de som kattpasser åt Alfons. Ja, så, precis. De har ju 2 ragdolls och en... vad är han? Han är blandras på ragdoll och... eller? Jo, ragdoll och... nej. Någonting. Han ser ut som en gremlin. Ja, typ. Ja, men i alla fall. Så att eftersom att vi har en ragdoll då. Vi brukar åka ut med honom dit väldigt ofta. Mm. Så att han får leka med dem. Och så att han får leka på trädgården. Och vad vi har upptäckt nyligen är att han älskar att gå i koppel som en hund. Kom Alfons! Nu går vi! Ja, nu går vi! Så ni kan titta på. Oj, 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 oj. Jag får typ ett spår. Är du en spårkatt, Alfons? En spårkatt? Alltså så gulligt. Så att vi ska väl åka dit idag. Kanske. Gå en promis med honom. Mm. Och han är så rolig för att han... alltså han är ju liksom så här, han vill ju så gärna vara kompis med dem. Men han är ju typ kompis med dem. Men de är ju typ inte kompis med honom. Nej, tillbaka. Han har no chill. Han bara hoppar på dem. Ja, han är satt. Han är inte så bra på det sociala. Nej, men det är inte jag heller, så jag förstår. Ja, nej, men vi är mest hos din familj. Men vi tänker ju att nu i sommar att vi ska åka upp till Göteborg. Mm. Hur är det att jobba inom Försvarsmakten? Är det svårt att balansera jobb och fritid och partner? Jag skulle inte säga alls faktiskt. Det är ju fördelarna med Försvarsmakten att man är väldigt mycket ledig. Ja, just i den tjänsten du har. Ja, men även alltså, om du skulle ta någon annan tjänst. Alltså, var du mycket ledig i din förra? När man, alltså, du har minst typ 6 veckor semester. Ja, precis. På civila marknaden så är det liksom, du är glad om du får 4 veckor. Mm. När du jobbar, då är det att du jobbar ju typ 4-5 dagar och sen så är du ledig typ en vecka. Mm. Och sen går du på pass igen. Grejen med Försvarsmakten är att det är lite så här. Ja, ibland blir det så att man blir borta. Mm. På övningar och liknande. Så man blir borta en vecka. Men då vet man också att du kommer få en vecka gratis ledigt efter. Så det är, men när du så här var typ vanlig soldat, man ska säga. Alltså då var du ju med, iväg mer på typ övningar och sånt. Det var ju mycket mer sånt. Mm. Just för att du höll på med såna här stridgrejs. Alltså vad säger man? Att du övade såna saker och då åkte ni på såna övningar. Ja. Men nu är det inte lika mycket sånt. Nej, nu är det ju mest bara att jag är på jobbet för att... ja, vakta. Min tjänst är så att jag ska vara kvar på jobbet. Mm, ja, balansera jobb med fritid och partner. Nej, alltså vi har inte några problem med det. Mm. Så. Och jag tycker att vi är väldigt bra på att hitta på saker på egen hand också. Så tycker jag ändå. Du gillar ju... trots att det inte finns något att göra. Ja, exakt. Nej, men du har ju din golf. Jag rider. Jag är med kompisar. Mm. Typ. Nej, men det är inga problem. Inga problem. Och den här är rolig. Är ni bekväma med varandra? Nej. Det är nog väldigt, väldigt svårt att inte vara bekväm med varandra när man bor med varandra. Ja, det var en dålig fråga när jag säger. Ja. Ja, givetvis är vi bekväma med varandra. Mm. Annars hade jag inte hållit i 1,5 år. Nej. Hur hörde han av sig och hur visste du att du kunde lita på honom innan ni träffades? Ja, hur han hörde av sig, det har ju vi svarat på. Ja. Men hur jag visste att jag kunde lita på dig? Alltså, hur jag vågade ens åka och träffa dig, typ. Alltså, vi pratade ju väldigt mycket om typ allt möjligt. Eftersom att vi pratade väldigt, vad säger man? Väldigt mycket och intensivt på de veckorna. Så då blev det ju, ja, man lärde känna varandra lite och man märker ju vibet, liksom. Mm. Och det var ju inte så, typ, alltså... det var inte så att någon av oss försökte leka svår någonting, att man blir så här lite till mod så här, utan det var ju väldigt enkelt bara. Mm. Vi ville lära känna varandra och det var inget problem, det var inte någon som dissade någon och allt det här spelet skit som är så töntigt. Det gick bara väldigt enkelt.
Mm. Ja, och sen så träffades vi helt enkelt. Och alltså, jag var ju livrädd, givetvis. För att, alltså, det är så här, jag hade ju aldrig liksom träffat någon kille innan. Nej. Så att det var ju liksom första gången jag umgicks med en kille själv, liksom. Så ni kan ju tänka er den skräcken. Men, nej, vadå. Det gick väldigt bra. Och alltså, om jag ska vara ärlig, vi hade ju planerat så här, okej. Om du inte känner dig bekväm, då kan du gå till det här hotellet och ha med dig en försvarsspray utifall allt. Nej, men det är faktiskt väldigt bra. För man, alltså man vet ju, även om man har pratat mycket, man vet ju inte vem det är man träffar. Mm. Nej, så är det ju. Så är det tyvärr samhället nu. Ja, och det händer ju så mycket hemska saker tyvärr. Mm. Så det är ju inte fel att vara på den säkra sidan liksom. Nej, men som tur var så var det ju inga problem, så att säga. Någonting som vi måste ta upp nu när du var här. Mm. Att alltså, vi får hela tiden typ DMs av folk som alltså, skickar typ så här Tinder-profiler och så vidare. Och bara, är det här Carl? Folk tar Carls bilder och skapar Tinder-profiler, Badoo, allting. Jag undrar, de får nog matchningar på det. Och sen så ofta så, de byter ju till och med namn. Ja. Så då är det ju inte du. Alltså det är inte så att de försöker vara dig i person. Ja, jag vet, utan de jag tar vet, ju bara dina bilder med ett annat namn sen. Ja, Erik vet jag en som heter. Ja. Sen någon som är väldigt lik mig och heter Erik. Så är det inte jag. Så stöter ni på Carl på Tinder så är han uppenbarligen inte där. Oh, det är inte han. Nej, jag har inte Tinder. Och sen så får jag jättemycket frågor om vi har planer att skaffa barn snart. Snart? Nej. Det har vi absolut inte. Vi har inte ens tänkt på den frågan faktiskt. Nej. Alltså, jag tror att vi är väldigt långt ifrån det faktiskt just nu. Oh. Vi ser väldigt mycket fram emot att flytta. Det är det. Och sen så har vi Alfons, ja, som är vårt lilla barn. Mm. Han kräver väldigt mycket. Och alltså, det vi tänker vi är i så fall att skaffa en till katt. En kompis till honom när vi flyttar. Mm, kanske. Kanske, jag vill inte väldigt gärna det. Och sen så vi vill ju gärna typ, alltså resa när det börjar, när man kan göra det. Så det är ju typ det vi vill göra just nu. Jag är ju uppväxt i ett kristet sammanhang och då är det ju väldigt, väldigt, väldigt vanligt att standarden är liksom att man gifter sig tidigt, man skaffar barn tidigt och sådär. Så att då har jag typ alltid haft det tänket automatiskt för att det är det jag har varit uppvuxen i liksom. Mm. Men sen så när det väl kom till kritan så här att jag flyttar hemifrån, kom in i vuxenlivet och sådär, då tänker man bara, är det jag vill? Jag har ju sagt det tidigare så här, i frågestunden och sånt att jag vill ha barn tidigt, men det var nog bara en automatisk grej. Det var för att du inte visste bättre. Liksom. Ja. Det är ju extremt lätt att säga när man är typ 15 år och drömmer om framtiden. Men typ. Alla säger väl att man vill ha barn då. Liksom. Bilden man får av Carl är att han är lågmäld, är det sant? Lågmäld? Jag menar, vad är det? Alltså du är lite så här, lite som jag är. Nej, jag vet inte. Nej, alltså, jag är inte det. Nej, du är verkligen inte det. Men det är... Jag måste bara, jag tänker på att jag måste chilla ner lite när jag är framför kameran. Ja. Men träffar ni mig... Alltså du är extremt pratig alltså. Ja, precis. Träffar ni mig riktigt och jag känner er, så jag är bekväm. Mm. Då pratar jag. Men du är väldigt, väldigt bekväm med random som du träffar också. Ja. Faktiskt. Ja, alltså jag har inga problem att prata med folk. Du är ju expert på att hålla konversationer med folk. Medan jag sitter där som en nervvrak och hyperventilerar typ. De känner inte mig och så det enda de ser ut mig är framför en kamera. Mm. Eller när jag är, alltså via pirra mobiler eller vad ni nu kollar på. Mm. Och då blir det ju att ni bedömer mig på det sättet. Mm. Det kan ju säga till, alltså allmänt, att liksom... Man kan ju aldrig bedöma någon genom en YouTube-kanal eller via en Snapchat story eller någonting. Man måste träffa människor när man kan ens säga om personen. Ja, men det är verkligen så sjukt för folk, alltså, att det är rimligt för folk att döma någon utifrån hur... Men det är lätt bakom en skärm. Så att... Ja, men jag kan väl inte begripa det med tanke på att jag är ju på nätet och erfarar det liksom, att folk bara dömer en. Utan att ha träffat den. Är man offentlig så blir det helt plötsligt mer okej enligt folk att säga saker och ting om människan. Mm. Nej, men så. Du är väldigt, väldigt extrovert. Inte väldigt, väldigt. Du är väldigt extrovert. Men jag är extrovert. Ja. Men om man ska jämföra med alla andra så är jag extrovert. Inte väldigt extrovert. Okej, då. Det kan vara lite tillbakadragen ibland också. Vill ni flytta till hus? Vill du det?
Nej, inte just nu. Nej. Säger jag. Nej, inte jag heller. Nej, jag vill ju... Jag sen gillar... vill jag flytta dit. Ja, sen. Alltså jag trivs ju väldigt bra i lägenhet, gör jag. Och det är väldigt bekvämt att bo i lägenhet. För att man behöver inte tänka på det underhållet som man behöver ha i ett hus. Men sen däremot, jag är ju uppvuxen i hus, det är du med, va? Ja, jag har också bara bott i hus. Ja, och jag, eftersom att jag också är från Göteborg, västkusten, skogen, you know. Så, alltså man saknar ju det ändå. Så därför tycker jag det är jättekul att åka ut till dina föräldrar, för att där är det verkligen sån miljö. Så. Så att på det sättet saknar man ju det. Men det är inte så att man är redo att ha ett hus själv. Nej. Man uppskattar det när man får komma till någon som har ett hus. Men det är inte så att jag känner att jag vill ha det själv just nu. Precis. Man vill bara komma dit och ta godbitarna. Och lämnar man när toaletten går sönder. Ja, man ser bara njutet med dina föräldrar som har skrapat huset hela sommaren. Nu målar de skiten. Och ja. Oh. Nej, det hade jag inte orkat. Tycker jag att det är jobbigt att jag inte dricker alkohol? Alltså så här, jag får också jättemycket mycket frågor om jag dricker alkohol, om vi dricker alkohol och så här, alltså om jag säger för mig då. Mm. Jag dricker alkohol, men i väldigt, väldigt liten mängd. Mm. Alltså... Du dricker alkohol för att det är trevligt. Ja, precis. Dricker inte alkohol för att bli full? Nej, jag har aldrig varit full. Och det enda jag har varit är typ lite salongs, men då är det liksom den milda graden. Mm. Så att jag har ju aldrig varit den som har sett, alltså jag vet inte, som har velat vara på typ fester och stöka och vara här uppe och vara full. Det har jag, alltså nej, det har verkligen inte varit ett intresse för mig, utan alltså jag vill ju bara dricka typ något glas, typ vin gillar jag ju väldigt mycket. Mm. Dricka ett vinglas till maten, så det tycker jag är mysigt. Jag mysdricker. Men det gör ju du med nu. Liksom. Ja, jag har tidigare festdruckit så att säga. Du har ju mer erfarenhet av alkohol än vad jag har. Ja, så att säga. Absolut. Ja. Nej, men när jag var 18, 19, 20 år, då var det ju kul. Ja, jag har stökat klart här nu, tänkte jag. Nu har jag ju gått ner på chillrick så att säga. Mm. Så vi är ju på samma plan. Mm. Jag dricker ju för att det är trevligt och för att det är gott. Ja, så i din ungdom har du haft mer erfarenhet av alkohol än vad jag har haft. Mm. Men jag har inte varit intresserad av det. Och jag har inte sett att det gynnar mig på något sätt att vara i sådana miljöer. Och att jag inte känt mig bekväm i sådana miljöer. För att jag har haft annan skit att ta hand om liksom. Mm, typ. Sådär. Mm. Men det är ingen konstigt i det. Nej. Så ja, det var alla frågor vi tänkte svara på idag. Men tusen tack för att ni... ställ alla de här frågorna. Vill ha med Carl mer, så löser jag det. Alltså jag har ju massa roliga videor jag vill göra med dig typ. Alltså så här, du gissar priser på tjejsaker exempelvis. Eller såna där roliga saker. Okay, ja. Som jag vill utsätta dig för. Men vi får se vad det blir med det. Men tusen tack för att ni kollade. Och ni får det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå!